Varmt välkomna Louise Magnusson och Amanda Berg som ska berätta för oss om kulturarvstrappan. Tack så jättemycket. Jätteroligt att vara här. Jag heter Louise och jag jobbar som kultursekreterare i Tierps kommun och ansvarar bland annat för kulturarvsfrågor men också konst och kulturprogram i övrigt och sådär. Och med mig har jag Amanda. Ja, precis. Amanda Berg heter jag. Jag är lärare på Bruksskolan i Söderfors i Tierps kommun. Jag är också engagerad i hembygdsföreningen här i Söderfors. Och så jobbar jag också med kulturarvstrappan med Söderfors-biten på kulturarvstrappan, så kan vi väl säga. Yes. Precis. Så nu ska jag dela vår presentation här. Så där ser den ut. Hoppas jag att alla kan se. Vi ska alltså prata om kulturarvstrappan. Och vad jag tänkte först bara ge lite bakgrund till vår kommun. Av ni som inte känner till den. Den ligger i Uppland. Ni som ni ser är en ganska stor kommun till ytan. Har ju liksom både kust och ligger ju mellan då Uppsala och Gävle. Och det som det är liksom det största inom kulturarvet och så här i Tierp, det är ju vallonbruken och alltså historien kring järntillverkningen i Sverige. Vi har ju flera bruk här i kommunen och har även Tierps järnbruk som ni säkert känner till med dem som gör de här gatubrunnarna som fortfarande är aktivt då inne i Tierp. Här till vänster ser vi Lövsta bruk. Vi har också Vendel som jag har gett namn till Vendeltiden, för det var här man hittade gravfynd på 1800-talet. Det är såklart också en del av kulturarvstrappan, och så har vi även Öbyhus slott som kanske är mest känt för att Erik den 14 satt fängslad här och vart förgiftad. Vad är då kulturarvstrappan? Jo, vi kallar det ett kulturprogram för grundskolan där eleverna ska uppleva det lokala kulturarvet, och det gör man steg för steg. Och det sker då genom att varje årskurs, som vi ser här på bilden till exempel, så har vi årskurs 7. De åker då varje år till Lövsta bruk, och så nästa år när man går årskurs 8 så åker man till Strömsbergs bruk och sådär. Så man liksom går hela trappan upp och besöker olika platser runt om i kommunen. Och det här gör vi alltid i september under 2 veckor i anslutning till kulturarvsdagen. Och det här blir ju då en kulturarvsgaranti som då försäkrar att alla elever i Tierps kommun ska ha, efter avslutad skolgång, ha tagit del av kommunens kulturarv. Och det här började vi gjorde ett pilotprojekt 2016 och sen så med 2 årskurser, och sen byggde vi ut det till 3 årskurser och sen så 6 stycken, förlåt, och sen så liksom 9 stycken 1-9 då. Så jag har på med det ett litet tag. Och grunden till det här, det var liksom att man ville från kommunens håll, man tog fram liksom en ny vision och man ville ta tillvara liksom det här historiska i kommunen och ville liksom lyfta kulturarvet på något sätt. Och det här var någonting som var efterfrågat sedan länge, både från skolans håll att man ville besöka olika historiska platser runt om, men det kunde vara liksom svårt för vissa. Det var ju helt upp till lärarna innan då att liksom organisera de här resorna, och det var inte alltid kanske anpassat för årskursen och sånt där. Och sen vi på kultur och fritid då, där jag jobbar, vi har ju också en väldigt dialog med våra föreningar. Och föreningar liksom, de sa, alltså de skrek efter att få träffa just barn och unga och hade svårt att nå den målgruppen. Så att det här blev helt enkelt liksom ett pussel liksom, både från kommunens vision och från önskemål både från skolan och från föreningslivet egentligen då. Som sagt då tidigare, så var det ju upp till varje liksom lärare, att det var vissa lärare som var jätteengagerade och såg till att sina elever liksom besökte olika platser, men andra lärare gjorde det inte. Och då blir det ju väldigt ojämlikt för
eleverna i kommunen, att vissa fick väldigt god kännedom och andra inte fick det. Så det har ju varit en viktig grund i det här projektet. Och det som även var en grund, det var ju att vi ville också skapa liksom en samverkan mellan föreningsliv, skola och så att vi i kultur och fritid då koordinerar det här. Och det kan man ju säga att det är ju jag som är alltså lite projektledare för det här då och sköter kontakten med föreningarna och bokar alla bussar och sätter upp hela schemat och sådär. Amanda, vill du komma in här och säga något? Ja, men precis. Precis som du säger så är det ju svårt, eller det har tidigare varit väldigt svårt för oss som lärare att veta vem ska man kontakta på de olika orterna. För ofta är det ju så att man som lärare kanske inte har någon koppling till den orten där man jobbar. Och då har det varit svårt att veta hur ska jag få den här kontakten. Och det har väl varit ännu svårare att veta hur ska jag få kontakt med någon annan förening i kommunen. Men genom att man liksom får den här kontakten så kan man ju fortsätta ett samarbete efter kulturarvstrappan också. Så det blir liksom ett naturligt möte både för lärarna men också för föreningarna att veta vem kan vi vända oss till på skolan, vilka är det som jobbar här nu. Som du sa Louise, så vill ju föreningarna nå ut till skolorna, men det har varit svårt att få till det samarbete tidigare. Men jag tycker att det har blivit mycket enklare nu efter att vi har hållit på några år, så blir det ju samma personer som man träffar på de olika platserna. Och då kan man också lättare samarbeta utanför kulturarvstrappan sen. Och det här är ju såklart också utifrån elevernas perspektiv då. Jag har den här punkten om att främja självkänsla, förståelse och trygghet. Vill du säga någonting om det, Amanda? Ja, men det blir ju också för eleverna att de vet vad det är som förväntas, de vet vad de kommer att få göra för någonting, men också att de, om de har träffat några som jobbar med det här så får det en helt annan betydelse om de personerna sen kan komma till skolan och berätta om saker eller sådär. Så att det blir ju en trygghet för eleven att det inte bara är vi som lärare som finns där, utan att det finns även andra utanför skolan som de kan lära sig väldigt mycket utav. Och det här gäller ju både det immateriella kulturarvet och liksom det allmänna kulturarvet. Det är en viktig del det här att eleverna just får komma till platsen, att man liksom får se det på riktigt. Vi ser några exempel här på bilderna, att man får prova på att baka eller man får prova på att såga och alltså göra även aktiva aktiviteter, liksom. Man provar på saker och sådär. Och det här är ju verkligen ett möte mellan generationerna också, ska vi säga, för att de flesta i våra föreningar och sådär är ju pensionärer och ideellt aktiva, så att det är också en viktig del. Tar du den här, Amanda? Ja, men precis. Det står ju väldigt tydligt i läroplanen vad man behöver ta upp för någonting, vad eleverna ska ha med sig när de har gått ur grundskolan. Men hemortens historia finns ju framförallt inskriven i det centrala innehållet för årskurs 1-3, och det kanske främst är då som man pratar om hemorten. Och jag upplever som jag på mellanstadiet att eleverna har faktiskt väldigt dålig koll på sin hemortshistoria, och de har ännu sämre koll på andra platser i deras närhet. Och precis som Louise var inne på här så har det varit väldigt mycket upp till läraren att ge eleverna den här historien om sin hemort. Och man tycker liksom här i Söderfors så tycker eleverna inte att det är ett dugg konstigt att de har ett grekiskt tempel runt hörnet, men de vet inte varför de har det här grekiska templet i Söderfors. Eller att de kan inte se kopplingen att de bor på Ankarströms väg. Och mannen som grundade Söderfors hette Ankarström. Och
vänta här nu. Nu pratar vi på frihetstiden om att det var en kung som faktiskt blev mördad av en som hette Ankarström. Hur hänger det här ihop? Och det är när eleverna liksom kan få syn på sin egen historia i det som vi tar upp, det som står i historieböckerna, det som vi diskuterar på lektionerna. Då får ju både deras egen historia här på orten, men också det som vi läser om får en annan betydelse när de kan se den här kopplingen. Och det tror jag är jätteviktigt för att få dem intresserade både av sin egen historia, sitt eget kulturarv, men också den allmänna historien som vi läser om, som de ska lära sig i skolan. Ett litet bildexempel här till höger så ser vi en årskurs 9 som är i Tobo, som också är ett av bruken här. Men det är kanske framförallt känt för att de hade en stor radio- och tv-fabrik där under 60-talet. Så till vänster här så ser vi alltså en arkivbild då på en kvinna, eller ja, jag vet inte, tonåring kanske, som sitter och arbetar med de här radioapparaterna. Och den här andra är då från 2018 där eleverna då dels får möta en person som har jobbat på den här radiofabriken och får testa på att löda och bygga en egen radio. Och det här visar också på att kulturarvstrappan inte bara handlar om historia, utan man kan lyfta in andra ämnen också i det här, såsom här teknik till exempel. I Strömsbergs bruk får man också göra kemiska experiment för att se hur en masugn fungerar och så. Så att det går att lyfta in många andra ämnen än historia i det här, som då också utgår från läroplanen. Sen är det ju så att Tierps kommun, vi har ju drygt 21 000 invånare här. Vi har 2 000 elever ungefär som går i grundskolan och så fördelar på 11 stycken skolor. Vissa skolor är väldigt små, ska jag säga. Men det här är ju kanske en av faktorerna till att det fungerar så pass bra som det gör med kulturarvstrappan. Jag har ju pratat om det här projektet med andra större kommuner som liksom kliar sig lite i huvudet över hur man skulle kunna göra ett sånt här kulturprogram i en större kommun. Men så att det är ju såklart överskådligt så här långt att få till den här volymen med elever. Jag ska också nämna att sexåringarna då som går i förskoleklass, där har vi ett folkmusikprojekt. Så de åker inte ut och besöker, utan det är 1-9 som gör det. Men det är alltså ett folkmusikprojekt som har pågått i flera år, där musiker då kommer ut till skolorna och de får både lyssna och lära om folkmusik. Sen har vi då 10 olika besöksmål i kulturarvstrappan, och det är som jag sa 1-9 plus att vi har särskolan också som åker till en plats då. Och det här är målet som vi hade liksom när vi startade med projekt, alltså det här pilotprojektet, och det var att etablera kulturarvstrappan som ordinarie verksamhet så att alla elever får möta det lokala kulturarvet en gång per läsår under hela grundskolan, steg för steg. Och det har vi uppfyllt egentligen, men nu står vi ju i en pandemi och det här har ju såklart varit väldigt svårt att genomföra förra året. Speciellt eftersom många är i riskgrupp då som guider och sådär. Men annars så är det här en ordinarie verksamhet, och det har ju visat sig varit viktigt också, det som Amanda var inne på också, att man har fått in en rutin i det här, att det kommit in i skolans planering och att liksom många lärare vet vad det är för någonting, de har varit med tidigare och kan också liksom planera sin verksamhet utifrån det här då. Lite praktiska grejer och sådär, som jag sa så är det kultur och fritid då som bokar boka bussar. Vi har också någonting från regionen som heter kulturresor som man kan använda sig av gratis då. Och sen så har vi ju även arbetat med föreningarna som guider och sådär och pratat om pedagogik, och det har vi bland annat fått
gjort i eller vi har frågat Upplandsmuseet om de kunde komma och göra det. Så det är ju någonting som kommer att fortsätta för att liksom fortsätta utveckla den här, kunna ta emot nya guider. Det ser jag som en viktig del i utvecklingen av Kulturarvstrappan. Vi hade planerat att vi skulle göra studiebesök förra året och sådär, men jag hoppas kunna göra det här framöver. Och i Tierp så har vi också ett fungerande system där vi har olika kulturombud från de olika skolorna och olika årskurserna, och de har vi då som kontaktperson för kultur och fritid där vi har möten 2 gånger om året och sådär. Det fungerar bra. Och sen är det då allting planeras för besöket, vad de ska göra och sådär. Och kultur och fritid bokar alla resor och så. Men det är sedan upp till skolan och för lärarna då att avgöra hur de ska jobba med det här. Det är fritt. Det finns ingen man. Det tror jag Amanda pratar lite mer om sen. Och så vill jag bara visa lite på budgeten. Hur det ser ut för oss. Som ni ser så är det en stor kostnad för busstransport. Och det andra är ju då arvode till föreningarna för att man ska kunna arvodera sina guider och sådär. Men slutkostnaden är ändå cirka 145 kronor per elev, vilket ju är en väldigt bra siffra. Amanda, vill du berätta om Kulturarvstrappan utifrån Söderfors som är ett av våra besöksmål då för årskurs 5? Ja, men precis. Jag tänkte att jag skulle berätta lite grann hur upplägget ser ut när eleverna kommer till Söderfors. Vi har ju varit med från första början och det har ju varit jättespännande och liksom fått vara med och utvecklat den här kulturarvstrappan. Och som du sa, Louise, så de här praktiska grejerna med bussar till exempel, det är ju sånt som är A och O för oss lärare för att få det här att fungera och för skolan att få det att fungera. För att är man en lite mindre skola som inte ligger i centralorten så kan det ju vara väldigt svårt att ta sig till de olika platserna om det inte skulle vara bokade bussar till exempel, om det inte skulle finnas färdiga program. Så det är ju jätteviktigt för att få det här att fungera. Men som sagt, till Söderfors så kommer alla kommunens femmor. Jag brukar alltid skicka ut lite information till lärarna innan de ska komma. Både liksom praktisk information, men också kanske lite tips på filmer eller så som man kan titta på innan man kommer så att man har lite förkunskap. Oftast kanske man inte har läst om stormaktstiden när man går i början av femman, och då kan det vara bra för eleverna att de har lite koll på hur Sverige såg ut under den här tiden. Du kan få byta bild sen. Tack. Vi har delat in dagen i 3 olika delar när de kommer till oss. De får gå en bruksvandring där vi berättar om hur Söderfors såg ut förr i tiden. Hur man levde i Söderfors. Du kan få byta bild igen, tror jag, Louise. De får se herrgården, de får se gamla smedstugor, de får se de stora ankarna som står i ankarbacken, så att de får se verkligen vad det var man tillverkade här. Sen får de också besöka den gamla ankarsmedjan. Där får de prova på att slå med hammare på ett städ där det ligger en järnbit. De får känna på den här stora Herkulesklubban. Prova att liksom använda lite olika verktyg som finns där. Också se liksom hur arbetet gick till när man smidde de här stora ankarna. Och sen på den tredje stationen, där får de prova att baka hårt bröd i vedeldad ugn i bagarstugan. Här pratar vi lite grann om också hur man levde, hur mathållningen såg ut, vad kvinnorna gjorde på bruket. Så att man får in den biten också. Det här brukar vara en väldigt populär station. Att få göra någonting praktiskt och att klassen får med sig sitt bröd hem sen när de åker hem som det som de har bakat. Så att det är den stationen som de brukar kommentera efteråt att de tycker har varit extra rolig. Det viktigaste som vi som förening
liksom har som mål under den här dagen, det är ju verkligen att ta tillvara på elevernas intressen, elevernas frågor, att interagera med eleverna, att man spinner vidare på det som de funderar kring och att man är nyfiken och vill veta mer när de berättar att ja, men min gammelfarfar har jobbat som smed eller vad det kan vara för någonting. Så att de blir delaktiga i den här dagen. Sen brukar vi alltid avsluta med att de får en digital frågesport, kan vi säga, en Kahoot som de får ta med sig tillbaka till skolan sen med frågor som de har liksom kunnat få svaret på under dagen. Och det här har vi märkt är ett väldigt bra sätt att få eleverna att lyssna aktivt, att vara delaktiga, vara intresserade, att orka med hela dagen, att de vet att det kommer komma lite frågor på det här sen, och de brukar verkligen gilla de här kahoterna som de flesta elever har gjort tidigare, och de vet vad det går ut på för någonting. Så det är ett sätt för läraren sen att kunna fortsätta att jobba med det här när man kommer tillbaka i klassrummet, så att det inte bara blir en happening under en dag, utan att man kan ta in det i undervisningen och spinna vidare på. Yes, precis. Här har vi en klass som är uppe och får se de här stora ankarna. Så fundera på, okay, hur mycket väger ett sånt här ankar egentligen? Ja, det fanns en, de här väger 5 ton styck. Det fanns ännu större. Man gjorde ankare som vägde 7 ton. Okay, hur stora var ett sånt ankare? Och hur stora var skeppen som de här ankarna användes till? Så det brukar vara uppskattat att få se och känna på de här ankarna. Jag kan också tillägga att alltså det här med friluftslivet eller liksom det fysiska och att vara ute och röra på sig och göra saker, det är faktiskt också en viktig del i det här. Så när du går runt med dem, Amanda, på bruksvandringen, måste de knata på lite. Så. Ja, men precis. Absolut. Det är många som inte är vana med att gå en promenad på en timme. Det märker man ganska snabbt. Ja. Yes. Ska vi säga något om filmerna här också? Som sagt så vart ju 2020 ett speciellt år, och vi tog tillfället i akt ändå att göra filmer från varje ställe. Så vi anlitade en filmare och sen så fick varje besöksmål då planera någonting. Och det här fick man visa sen i klassrummet istället då för det här besöket. Men tanken är ju också att vi ska kunna använda de här filmerna, så som du sa, Amanda, att man kan skicka ut liksom och titta på det som förberedande och så. Vi passade på i Strömsberg till exempel, passade på att visa en kolmila för att de är inte igång i september till exempel, men då kunde man filma den istället i augusti. Precis, det här blir ett väldigt Det här blir ett väldigt bra komplement till det, eftersom man kan visa andra saker än det man kanske kan göra under de här 3 timmarna lite drygt som eleverna är hos oss. Men också att det kan bli en repetition. Jag som nu har en 6a i år, så kunde jag ju titta på filmen om Söderfors igen nu. Även om de var med på kulturarvstrappan i Söderfors och gjorde allting, så kunde vi ändå nu när vi läser om frihetstiden titta på filmen igen och liksom repetera det som de hade varit med om året innan, vilket är jättebra. Yes. Och 2026 så har vi den första som har gått igenom alla de här stegen, som då kommer vara den första kulturarvskännaren från Tierps kommun.